Vart är vi på väg då? Ja, säg det. Jag tror Stegeborg är väl ryktastan. Se vad det innebär, om jag kan stå och titta på eller om jag får flyga. Jag tog med mig en skön fåtölj i alla fall så man kan fälla upp och titta på om det inte duger. Grekland i september. Ja, det tror jag aldrig är något som helst problem. Pojkar i skogen här. Mycket massor kvar idag. Ja, du har en rejäl laddning macke där bak. Ja. Den är Mattias. Ja just det, händer det något? Ja, kanske. Vi ska gå och göra solhälsning vid starten. Se om gudarna kommer att förlåta oss våra synder. Just det, har vi gjort oss förtjänta av det? Tycker jag. Herregud. Ja men då så. Ja, där bakom kanten ligger hanget och nu går solen upp. Vi känner en vind. Så det finns hopp. Var är vi nu då, Staffan? Klockan är 7 på morgon. Alla andra ligger och sover. Men inte Fenix tappra piloter. De är redan ute och kollar om solen kommer gå upp idag. Vindriktningen är perfekt. Styrkan är lagom. Här kommer nog att flygas. Det är borgerlig gryning. Och vi står vid starten i Kleven. Det ser faktiskt bra ut. Känns bra. Ja. Ser bra ut. Ja. Luktar gott. Thank you.
jävla vackert. Så otroligt vackert, Björn, mot soluppgången. Ska vi i alla fall få upp skärmen i luften. Jag håller upp lite. Det är lysande.